Matte 2b uppgift 22, 24 och då ska vi lösa den där ekvationen som står där. Och så undrar de vilken hastighet är. Stopp, stoppsträckan 50 meter, så alltså det ska vara lika med 50 här. Och nu har vi ju lite decimaltal här också. Först så ska vi försöka hitta så att vi kan skriva den på vår pq-formel här. Och då vill vi flytta över allt för det ska vara lika med 0. Vi har lika med 50, det vill säga första steget blir att flytta över 50 här och hur får jag bort 50? Jo, genom att ta minus 50 på båda sidor om likhetstecknet. Och då så får jag allt det här. 0, jag vill också skriva dem i rätt ordning. X2 först och sen x och sen bara om det är någon siffra. Och då flyttar jag runt lite här. 0,006 x2 plus 0,2x minus 50. Sen vill jag ju bara ha x2 nu. Jag vill inte ha några decimaler framför här och för att få bort dem så måste jag dividera med samma. För att det här ska bli 1. Och då måste jag göra likadant överallt. här. Jag kan inte bara göra det här. Och När jag gjort det så har jag x2 fritt plus 0,2x delat på 0,006 minus 50 delat på 0,006 är lika med 0. Nu ska jag försöka hitta mitt p och mitt q. Skriv alltid ut vad p och q är. p är alltid framför x. Jag har mitt x där, det vill säga det här måste ju då vara mitt q. Och det har jag skrivit här. Q har jag här. Q i min pq-formel är alltid bara siffrorna, inga bokstäver. Eller någonting. Och då är det minus 50 delat på 0,006. Här blir det lite klurigare uträkningarna. men nu byter jag ut p 1 och q i min fina formel. Jag har här. Och nu får jag bråk här. Så här ser det ut. Det ska vara delat med 2. Och det är för det är en 2 i pq-formeln. Plus minus roten ur och hela den här jargongen här. Nu finns det då ett par problem säkert för dig här. Den här, hur ska du ta dig an den? Ja, då finns det en räkneregel som säger att a delat på b delat på c delat på d, alltså två bråk delat på varandra. Då finns det att den översta a gånger d är lika äh, delat på med förlåt, delat på b gånger c. Så här har jag mitt a, mitt b, mitt c, och mitt D syns inte här men egentligen står det delat på 1 där. Och använder jag då den här då ska jag ta 0,2 gånger 1 för den syns ju inte men 0,2 gånger 1 det blir 0,2. 0,006 gånger 2. För B gånger C sa jag ju här. Där är mitt B och där är mitt C. 0,006 gånger 2 blir 0,012. Plus minus likadant här ju. Och det ska jag sen ta upphöjt till 2 plus. För minus, minus hade jag. Jag hade ett Q som var ett minus. Och i formen så står det minus. Det blir ju plus där. Här får du en massa olika negativa eller decimaltal. Det är lite lättare att jobba med decimaltal än bråkformen här. Men skriv det på mina räknar så kommer du få fram att x är är 16,666 massa plus minus detta blir 92,796 och en massa decimaler. Här behöver du faktiskt inte använda ditt minus för här har du minus. Och skulle vi ta minus detta då får vi ett ännu mindre tal, ett negativt tal alltså. Och En sträcka kan inte vara negativ. Vi kan inte gå minus 13 meter till exempel. Så här behöver du bara använda positiva, det är plusset alltså. Så minus 16,666 16, plus 92,296 bla. bla, bla. Blir 76,129 och avrundade det så blir det 76 alltså. Bromssträckan på 50 meter när hastigheten är 76 km i timmen. Nu skriver du av den här uppgiften i ditt kollegieblock. Lite bökiga siffror att jobba med men du skriver av den och så kan du göra om den om en liten stund.